Ingen träning idag, Cleo. Nej. Är det lite ömmande knän? Ja, svullna. Vad sa du? De är svullna, båda två. Mm. Efter helgens matcher i Polen och träningsmatchen i söndags mot Salem. Du får ta någon dag ledigt ibland, eller? Ja, det är okej. Det har vi redan pratat om innan säsongen och så. Men tror du att det kommer gå bra då om du kör som vanligt och sen tar en dag då och då? Ja, det har funkat de andra åren. Så att det enda skillnaden är ju nu att jag har kommit tillbaka från operationen. Men det ska inte vara någon... Det är inte det som gör ont just nu, utan det är min gamla skada då som är bröstskada. Mm. På knäskål, båda knäskålarna. Så att det är det som är irriterande just nu och som gör så att knät svullnar upp. Mm. Men annars så ska det funka. Förra året så minns jag att du sa redan på hösten, eller ni hade bestämt att du ska spela Eurocup och sen blir det troligen ingenting, men nu resonerar det lite annorlunda om den här säsongen. Ja, nu är det ingen operation liksom, som behövs. Det har jag gjort nu. Det var det förra året så bestämde jag skulle spela Eurocup och sen försöka få en operationstid så fort som möjligt eftersom att jag hade en fraktur då på knäskålen. Men det gick att spela. Det hade ju bara tyvärr vart det? 6 matcher i Eurocup. Och jag spelade 5 utav dem, jag spelade inte den sista. Så det gick. Sen opererade jag. Ja, hur känns det nu då att vara tillbaka så att säga? Ja, jag har bara spelat, vad blir det? 4 träningsmatcher hittills. Så... Jag kommer nog inte vara mig själv förrän... Ja, hoppas så fort som möjligt, men det kommer nog ta ett tag. Det är väldigt, jag är lite osäker på att gå in i vissa situationer som jag annars alltid liksom skulle gå in i drive-lägen och så. Men det kommer väl. Jag måste bara bli lite starkare i låret. Och så är det ju ett nästan nytt helge också, kan man säga. Ja. Hur är det nu med... Du har ju blivit av med alla dina gamla kompisar som du har spelat med under många år nu. Jag tänker på Jennifer och Sally och Amanda och Binta. Hela gänget är väck. Ja. Och så är det bara du kvar. Mm, det är så ibland. Man får lära nytt. Ja, jättekul att de har alltså, gjort andra saker. College är de som du nämnde på. Jag har ju spelat med Sally och Jennifer och även Frida. Sen jag kom hit till Södertälje med 91-erna. Sen Amanda och Binta har ju spelat med de senaste åren. Och ja, det är ju ett helt nytt spel nu med bild. Det är inte alls samma som vi brukar göra. Så att det är inte, de här nya spelarna och så, vi känner ju inte mig riktigt än. De hittar ju inte de här passningarna och så som jag vet att alla de i min gamla lag skulle liksom, ge mig. Så. Men det kommer. Vi har inte kommit långt alls. Liksom, så jag är inte orolig och så. Men det är kul att de kunde... Åka iväg. Jag måste ju tyvärr vara kvar för min skada. Så att... Men det måste ju vara väldigt annorlunda för dig också. Inte bara att de ska lära sig dig. Du är en helt ny omgivning. Det är en omställning. Ja, absolut. Men det är det vi alla får börja om på nytt. Eftersom att vi kör ett helt nytt spel. Eller, ja, jag tror för de flesta är det nytt. Och det ger oss en chans att liksom lära oss spela tillsammans på det här spelet. Liksom, så att det inte är att hälften har gjort det och hälften inte. Utan, ja, för jag tror nästan för alla så är det ju ganska nytt. Så att det blir spännande att se hur det funkar. Du har ju varit med några år nu. Om du går att jämföra med, det är ju tidigt på säsongen ännu. Eller den har ju inte ens riktigt börjat. Men hur ser det ut i år med laget jämfört med tidigare år? Det har alltid varit lite osäkert så här tidigt. Just på grund av att det är alltid någon skadad efter landslag. Och vi har inte haft en riktig försäsongsträning på grund av skador. Och att folk har varit med i landslaget. Så att, som jag sa, vi har inte kommit. Eller jag tycker inte det har kommit så långt. Liksom, vi är inte där vi vill vara. Absolut inte. Men det är liksom... Träningarna, det går bra. Det är effektivt och... Ja, så att det kommer bli jättebra till slut, hoppas jag. Som jag sa, alla lite ovana med det här offense som vi kör nu. Anfallsspelet då. Men det kommer lösa sig, tror jag.